Hej! Max från Hotscrewen här. Ofta kan det uppstå problem när man väljer att applicera transfer på byxben. Och detta är för att byxbenen de är något upphöjda på sidorna och kan skapa ett ojämnt tryck på grund av sömmarna som går där. För att lyckas med appliceringen så krävs det att hela ytan som berörs av värmejärnet är totalt slät. Väljer man att trycka transfer där det är en ojämn tryckyta så kan det resultera i ett dåligt resultat eller att transfern lossnar efter tvätt. Så nu tänkte jag visa hur du gör för att lyckas med applicering av transfer på ett byxben. Först och främst så ska du alltid ta och kolla inställningarna på din transferpress innan du sätter igång. Vi rekommenderar att köra en temperatur på 160 grader när du applicerar stark och 130 grader när du applicerar flex. Nu när jag har en lite större underplatta här under till så har vi cirka 4 bar i tryck. Hade vi haft en lite mindre underplatta istället hade vi fått sänka trycket till cirka 2-4 bars. En sak som du kommer behöva när du applicerar transfer på ett byxben, det är en sån här gummiplatta. Den här kommer vi använda för att köra in i byxbenet så att ytan som vi ska trycka på höjs upp ifrån sömmarna som går där vid byxbenet. Eftersom vi ska använda oss av en sådan här underplatta så blir ju ytan som värmejärnet går ner på något mindre och då kommer vi behöva sänka trycket på våran transferpress lite grann. Så eftersom den är mellanstor så rekommenderar jag ett tryck på cirka 4 bar. Så då tar vi och sänker här nu. Det du gör sen är att du tar din arbetsbyxa. Och eftersom det är själva byxbenet vi ska trycka på så tar du det utvalda benet. Lägger du den på underplattan så här. Sedan tar du din gummiplatta. Så ska vi placera den i byxbenet så här. Det kan vara lite trixigt men det är det värt för resultatet kommer bli väldigt bra. Så någonting. Det vi har gjort nu är att vi har höjt upp ytan så vi ska applicera transfern på. Från sömmar och liknande som går över sidan. Trycker man på en ojämn tryckyta så kan resultatet bli väldigt dåligt och det kan till och med vara så att transfern lossnar efter en tvätt. Nästa steg i den här processen är att vi förvärmer plagget innan vi applicerar transfern. Detta gör vi för att kunna skapa bästa möjliga förutsättningar för en lyckad applicering. Och förvärmning det gör vi genom att trycka ner transferpressen direkt på plagget i cirka 8-10 sekunder. Nu när vi är klara med förvärmningen så tar vi den transfern vi vill ha på byxbenet. Vi placerar ut den. Vi ser till att den ligger rakt och snyggt. När vi är nöjda där så sätter vi igång appliceringen. Och appliceringen den sätter vi igång genom att trycka på båda knapparna. När påvärmningen är klar så kommer värmejärnet gå upp helt av sig självt. Och då drar du bara bort plastspärrarna. Och när du har gjort det så är du klar med din applicering.